11:45 i matte 1b, 1bc. 11:31 i matte c. Okay, varför måste ett tal som är delbart med 10 också vara delbart med både 2 och 5? Därför att 10 kan du faktorisera med 5 och 2. Så alla tal som du kan dela med 10, du kan också dela med 5 och 2. Därför att faktor på 10 är 5 och 2. Så till exempel 1360. Det kan jag dela det med 2, därför att det är jämna tal. Dela det med 5, därför att vi såg förra gången att man kan dela ett tal med 5 om det slutar med 0 och 5. Och naturligtvis kan dela det med 10. Det är en orsak, men det bästa orsaken är att 10 har faktorer som är 5 och 2. Så,